do you? Okay, okay, sure. Go ahead. Okay. Sure. Sure. We are live. Okej, hej allihopa! förlåt för allt hodd med länken. Den länken som jag delade uppdaterades alltså tydligen för några timmar sedan. Så jag delade alltså fel länk i inlägget. Men jag är glad att några av er hittade hit. Jag hoppas att vi inte förlorade för många som besökte och sen gav upp. Kanske fler också hittar den nya länken. Men jag tänker att vi börjar med visiten, och jag såg faktiskt att någon frågade angående YouTube, och den här visiten kommer faktiskt att spelas in och läggas upp på YouTube senare här, så ifall det är någon av era vänner som missade så kan ni säga åt dem att det finns på YouTube, och jag kommer också att dela länken till YouTube, förhoppningsvis den gången rätt länk, på Instagram-kontot. Okej, så då tänkte jag att jag börjar med att presentera mig själv lite, så vissa av er har då antagligen, eller kanske alla av er, har hängt med på Instagram-kontot This is Svensk Finland, som jag har tagit över den här veckan. Om ni har gjort det så har ni kanske sett mina inlägg om mig själv, men ändå en snabb introduktion. Så jag heter då Adelina Lintulato och jag är från Finland, uppvuxen i Ekenäs. Och fick ett intresse för fysik, flyttade till Helsingfors och tog kandidat och magister på Helsingfors universitet, så kandidat i fysik och magister i någonting som hette Theoretical and Computational Methods. Och det var egentligen då som jag fick ett intresse för något som kallas Big Data. Speciellt machine learning, eller tanken med att jobba med mycket, mycket data. Och en av mina vänner så jobbade då på CERN, och hon jobbade med machine learning, och då introducerade hon mig till CERN, och så kom jag på en sommarpraktik hit, och nu har jag stannat här. Det var 3 år sedan och jag är fortfarande här. Och med mig så har jag då Louise Skinneri. Ja, hej allihopa. Jag heter alltså Louise Skinneri och arbetar som fysiker här på CERN för CMS-experimentet. Jag kommer ursprungligen från Sverige, född i Stockholm men uppvuxen i södra Sverige. Jag läste ursprungligen fysik på Lunds universitet, men har bott utomlands i många år, studerat och forskat i USA och nu i Schweiz. Så ja, ser väldigt mycket fram emot att visa er lite av vad vi gör här på CERN. Ja. Så jag tänkte också nämna då lite om det här konceptet. Så ni är alltså deltar nu i en Zoom-webinar, och ni har möjlighet att ställa frågor under hela visiten. Så nere borde det finnas en sån här Q&A eller något liknande Q&A-button. Så där kan ni då klicka och ställa frågor, och då kommer Louise, för jag kommer antagligen inte se frågorna för jag kommer att gå ner till detektorn med er, men hon kommer att se frågorna. Och då kommer vi att svara här på dem. Så absolut, vi rekommenderar här och hoppas att ni använder det här tillfället att kunna diskutera med oss. Och ja, fråga vad som helst angående CMS eller CERN. Hur det är att bo här i Schweiz, i centrala Europa. Vad som helst som ni tycker att låter intressant. Kanske hur det är att jobba med på ett så internationellt kollaboration som CMS. Men så det är den där Q&A-button där, så får ni använda och ställa frågor till oss. Så jag tänkte då, ska vi börja med den här introduktionen till CMS? Ja, det kan vi absolut göra. Så, Zoltan, could you switch to my slides? Ska säga också som en varning att vi försöker göra det här på svenska. Jag tror vi båda är vana, vi arbetar primärt på engelska, så det yes. kanske blir några engelska ord som slängs in. Vi är nu ute på förväg. Precis. Det händer definitivt. Ja. Det händer redan till mig. Jag märkte det button med svenska. Exakt. Exakt. Så för att orientera er lite grann så tänkte jag bara visa var vi befinner oss någonstans. Så
Vi är här där bilen visar ute i den franska landsbygden där CMS-detektorn ligger. Så vi befinner oss nära den fransk-schweiziska gränsen som ligger verkligen mellan, mitt emellan där själva CERN-området ligger. Så ni ser Alperna i bakgrunden och även Genève som är den närmaste lite större staden. Så vi befinner oss alltså här. Så vad är då den här röda ringen? Det är ingenting som ni skulle faktiskt se om ni tittade, om ni satte ett flygplan eller hade en drone som lyste ner över området. Men den illustrerar var den så kallade Large Hadron Collider, LHC, ligger någonstans. Men LHC ligger alltså ungefär 100 meter under jorden, så det här är bara utritat för att markera var den ligger. Om vi säger lite mer om det, nämligen varför heter det The Large Hadron Collider? Vad är det för någonting? Well, så först, large, för att den är väldigt stor, är 27 kilometer i diameter. Motsvarande, om den hade varit runt Helsingfors, så är det ungefär så här som det skulle kunna se ut, storleksmässigt. Härnäst, så hadron, vad är det för någonting? Hadron på engelska. Så en hadron är en typ av partikel, och det är specifikt en partikel som är uppbyggd av vad vi kallar för kvarkar. Och kvarkar är en av de elementarpartiklar som finns. Ett annat sätt att säga det är att det är en av de absolut minsta beståndsdelarna i naturen som vi har. Och sen den tredje biten, collider, vad är det? Jo, för att det är en partikel, kolliderar, vi accelererar partiklar och kolliderar dem mot varandra. Så, för att visa lite mer, det här är en överblick av LHC som visar nu hur det ser ut. Vi har själva LHC-ringen som är den här 27 kilometer i diameter, eller omkrets, och ungefär 100 meter ner under marken. Så vi har ett par olika experiment som studerar vad som händer när LHC är igång, och en av dem är då CMS. Så jag kommer att stanna mer uppe på kontroll i kontrollrummet på ytan där det står CMS 0.5, medan Adelina kommer att ta med er ner under jorden ungefär 100 meter till själva detektorområdet. Ja, och jag vill bara påpeka också att det här är ett väldigt unikt tillfälle när det är en virtuell visit. För att vanligtvis, kanske några av er till och med varit här på CERN, för jag vet att i Finland så kan man besöka CERN när man går på högstadiet. Det är ganska vanligt. Jag vet att Ekenäs, när jag gick i högstadiet, så hade jag möjlighet att komma hit. Men att det som är speciellt med en virtuell visit är att då kan vi faktiskt ta ner er till ställen som ni vanligtvis inte skulle se om ni var här själva. Så när jag tar ner er till detektorn så kommer ni att se lite olika vinklar av detektorn och gå på olika områden som är unikt för det här tillfället. Så jag hoppas att det blir bra för er. Ja, så jag ska inte säga så mycket om vad ni kommer se, för ni kommer få se det i verkligheten. Men det här är en bild av själva CMS-detektorn, där CMS står för Compact Muon Solenoid. Compact, den är väldigt kompakt. Muon, på svenska myon, det är en typ av elementarpartikel också. Det är en tyngre variant av en elektron som ni kanske är bekanta med. Och slutligen solenoid, vi kommer tillbaka till det. Det är en typ av magnet som vi använder för att studera partiklar. Och vill även nämna, detektorn är väldigt stor som ni kommer få se. Och även väldigt tung, väger ungefär lika mycket som 2 Eiffeltorn. Sen avslutningsvis, innan vi går och faktiskt ser här hur det ser ut kring
CMS-effekten och på CERN. Så vi vill bara ta några sekunder och prata om varför. Varför är vi här? Varför gör vi det här? Och kortfattat kan man säga att vad vi studerar här med CMS-detektorn på CERN är vad som kallas för partikelfysik. Och partikelfysik handlar om att studera naturens verkligen absolut minsta beståndsdelar. Och de fundamentala frågorna som vi försöker besvara är saker som: hur fungerar vårt universum? Hur är det uppbyggt? Vad består det av? Man kan tänka att det här är väl sånt som vi vet efter hur länge som helst av att studera fysik. Men det är faktiskt många frågor kopplat kring universum på en väldigt grundläggande nivå där vi faktiskt inte vet svaren. Vi vet inte helt vad det är uppbyggt av. En stor del består av någonting som vi kallar för mörk materia, men vi vet inte vad det är. Så det är den typen av grundläggande frågor som vi försöker att besvara. Och hur vi nu gör det är att vi accelererar protoner som en typ av partiklar till nästan ljusets hastighet. De här partiklarna rör sig runt LHC-ringen, motsvarar 11 000 gånger per sekund. Varför skulle vi göra det? Jo, ni har kanske hört Einsteins berömda E är lika med mc i kvadrat. Och vad det innebär att när vi accelererar de här partiklarna till väldigt höga energier så kan vi omvandla den energin till nya partiklar, till massa E equals mc squared. Och det är det som vi gör här på CMS. Ja, jättebra. All right. Ja, så vi börjar. Ja. Ja. Okej. Så vi ska börja med att visa bara lite snabbt här i kontrollrummet där vi sitter. Hur det ser ut här och vad vi gör. Och sen kommer Adina att ta med er ner under jorden. Yeah, we're done with the slides. Thank you. Super. Ska vi se om vi får igång kameran här också. Ni kan se lite i bakgrunden av det jag sitter. Så det här är alltså då själva kontrollrummet för CMS-detektorn. När antingen detektorn är igång eller det är personer som arbetar här under jorden eller också här på marknivå, så måste vi alltid ha personer som är här 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, för att övervaka att allt går rätt till, att se till att hålla koll på säkerheten, både för de själviska tekniska bitarna, maskinerna, men också för de som faktiskt arbetar här. Då ska se om vi får igång kameran. Ja, här går vi. Så ni kan se här i bakgrunden CMS Control Room, det är där vi befinner oss. Vi har bredvid, tror jag, en stor panel. Jag kan visa den. Ja, här har vi en stor panel som visar status av alla olika delar som man kan använda om det är någon väldigt allvarlig situation och behöver stänga ner väldigt snabbt någon del av detektorn till exempel. Sen som vi ser, vi har väldigt många dataskärmar här i bakgrunden. Nu är det många som är avstängda, men när det är mer aktivitet så är allting igång. Och här i bakgrunden är också en av de väldigt viktiga skiftstationerna, som är vad vi kallar för det, den som har koll på kontrollsystemet för detektorn, övervakar olika flöden av gaser, håller koll på att hissen fungerar och allt möjligt. Jag har själv gjort ganska många skift här i, nu hör ni kanske bakgrunden, vet inte, gick igenom New DCS Alarm. Nu var det något alarm som kom in. Jag har själv gjort ganska många skift här i kontrollrummet. För vanligtvis så är det tämligen lugnt, det händer inte sådär jättemycket.
Men det kan vara då och då så är det något allvarligt alarm som behöver tas om hand om. Jag var här en gång för ett antal år sedan när jag var här under natten. När det runt klockan var det 4 på morgonen, något sånt, så fick vi alarm om att det var vatten flöde. Alltså att det var översvämning nere runt detektorn. Och ja, det slutade med att vi hade experter som fick ta sig hit för att gå ner under jorden och leta efter vattenpölar under detektorn. I slutändan så verkade det som att det var ett falskt alarm. Men ja. Så jag kommer svara på frågan som har kommit in här alldeles strax. Just gonna say, do you guys want to move on? I think we can continue. Yeah, let's go. Yeah. Okej, okay. Så medan de rör sig vidare. Frågan som har kommit in, vad är det allvarligaste som kan hända och hur åtgärdar man det? Ja, egentligen så är det allt möjligt allvarligt som kan ske. Det finns... exempelvis så har vi farliga gaser eller som kan vara farligt för människor om det läcker. Rent generellt så vi har väldigt stora övervakningssystem och säkerhetssystem för att se till så att saker inte kan gå väldigt fel. Ska bara visa också, eller säga, nu visar de här fotoväggen, så det står CMS med bilder på olika personer som arbetar på CMS. Och det är någonting som är väldigt speciellt här, att det är så många som arbetar på CMS. Nu hittar de mig där, tror jag. Ja. Vi är mellan 3 000 och 4 000 personer som arbetar med CMS-experimentet. Det är allting från fysiker som mig till ingenjörer, tekniker, studenter av olika slag. Och verkligen från hela världen som samlas här. Så hej Louise, jag hoppas ni kan höra mig för det är ganska högt här. Ja. Men ja, så nu ska jag alltså ta mig igenom den här första kontrollen. Vissa av er som kollar in på den här nu kanske känner igen något liknande från den här filmen Angels and Demons. Jag kan se ni här när någon kommer igenom. Men om vi kommer ihåg från filmen så är det alltså en ögonskannare som sätter in dig om du har... tillträde, så om du har access till CMS-detektorn. Jag kommer nu att göra detsamma som han just gjorde. Och känna mitt kort. Vi går in försiktigt. En fot i taget. Och skannar ögonen. Yay! Jättebra. Innan visiten började idag så testade jag faktiskt det här. För det var ett tag sedan som jag gjorde den här entrén. Och jag var här tillsammans med vår kollega Noemi. Och jag testade 4 gånger. Varenda gång som misslyckades jag. Jag hade alltid ögonen på fel ställe. Eller svängde omkring med mina armar. Men nu lyckades jag första försöket. Okej? Ja. Fortsätta in. Så vi är nu på väg att ta hissen ner till detektorn. Så ni kan se här lite bilder av vad ni snart kommer att se. Och se här. Så när vi tar ner hissen så kommer antagligen upp. Vi kan gå här. Sorry, we can go to the elevator. Så kommer anslutningen kanske att brytas för en stund. Men Louise stannar där nere, så det var bra. Minus 2.
Precis. Så nu åker de som sagt ner ungefär 100 meter. Motsvarar kommer åka till nivå minus 2. Men mellan 0 och minus 1 så är det ett väldigt stort gap. Nu tror jag vi har tappat dem. Teckningen försvinner alltid i hissen. Jag såg att det var en fråga. Om ni har frågor, försök att sätta dem i the Q&A. Det är det som är enklast för oss. Det var en fråga om hur man undersöker det här och vad som är svårast med det. Alltså vi har en väldig rad olika studier som vi gör med den här detektorn, experimentet. Och generellt sett så, en sak som man kan säga att vi använder då LHC, acceleratorn, som accelererar protoner, små partiklar till nästan ljusets hastighet. Och sen när de kolliderar så har vi den här stora detektorn, CMS-detektorn, som noterar vad som sker. Man kan tänka på det lite som att det skulle vara en gigantisk digital kamera som tar bilder på vad som sker, som vi sen kan analysera. Bara ta ett sidospår här nu, för jag ser att de visar lite bilder också. Eller har vi tappat dem? Nej? Jag tänkte vi lost dem. Jag kan ha tappat dem igen. Borde komma tillbaka snart. Bilder på när själva detektorområdet grävdes fram. En liten kul grej att, nu är den tillbaka tror jag. När själva detektorutrymmena här under jorden byggdes fram så hittade de en fornromersk stad eller fornromerska lämningar. Så de var tvungna att avbryta allt arbete och ta in arkeologer för att göra en utgrävning och se till att allt blev gjort på rätt sätt. Och här ser ni också upp. Adelina, vill du beskriva? Ja, förlåt. Jag är inte säker om man hörde mig. Ja, så här kan ni se då faktiskt hur man kommer, hur från, du vet, Louise är på marknivå. Och detektorn som kanske hon bättre faktiskt sattes ihop. Så konstruktionszonen för detektorn var också uppe på marken. Och efter att det satt ihop många delar av detektorn så måste den då sänkas ner väldigt sakta i säkerhet. Och det här är en av de här stora shaften som detektorn, som det är möjlighet att sänka ner detektordelar. Så vi visade just uppåt, det kan vara svårt att se, men vi är enormt långt ner, nästan 100 meter under marken. Man kan se här nästan hela vägen upp till ytan. Ja, eller tror jag ser det. Men så, vilket som är bra för oss, så är vi alltså, det är ett galler emellan, så att ingen möjlighet att falla ner. Jag tror att... Vi går vidare hitåt. Ja, så nu kommer de att gå vidare in till vad vi kallar för ett av counting rooms, alltså räknerum kanske man kan säga på svenska. Och här ser ni, ja, ni kan se lite olika grejer. Dels en väldig massa kablar och olika typer av teknologiska system. So, sorry for the interruption. This is just a technical thing. I'm afraid Mohammed is on a wrong network. That's why it is not so good resolution. So Adelina, if you could tell him that he might need to go on 4G or Wi-Fi, depending where he was. Adelina, hörde du det? Förlåt. Sade ni att vi borde gå på Wi-Fi istället? Wi-Fi eller 4G. Okej. Jag kollar.
So we should go on either Wi-Fi or 4G. Okay, så medan, yeah, de, medan de fixar det så kan jag berätta lite mer än vad vi har här. Så i det här rummet så har vi diverse olika elektroniksystem för dels ha kontroll på säkerheten för de olika delarna av detektorn. Men även någonting som vi kallar för triggersystemet. Och vad det är kopplat till en fråga här som jag inte besvarade helt. Att vad är det svåraste med det här jobbet? Och det skulle man nästan kunna säga att det är att vi har så otroligt stora mängder med data. När LHC är igång och kolliderar partiklar, så kolliderar vi partiklar 40 miljoner gånger per sekund. Och varje gång två partiklar kolliderar, så den information som produceras motsvarar ungefär en megabyte. Så om vi då har det 40 miljoner gånger per sekund, innebär att vi producerar motsvarande 40 terabytes per sekund. Och ni kan jämföra det med vad man kan spara på en vanlig hårddisk, kanske en halv terabyte eller något sånt. Så vi kan inte, det finns ingen möjlighet för oss att faktiskt läsa ut och spara till hårddisk all den informationen som vi har från de här experimenten. Så istället vad vi gör är att vi har ett system, det här triggersystemet, som filtrerar kollisionerna. Att filtrerar ut det som ser intressant ut och sparar det så att vi kan göra analyser framöver. Fysikanalyser. Så om man ser det från liksom ett tekniskt perspektiv, en av de verkliga svårigheterna är att vi har så otroligt stora mängder data och vi behöver se till så att vi analyserar det på ett bra sätt. En annan, inte egentligen svårighet, men någonting som kanske är lite speciellt också med det här arbetet är att det, jag ska inte säga att en svårighet, men någonting som är speciellt är att vi har det är en otroligt internationell miljö. Samarbeta med människor för verkligen runt om hela världen. Och ibland så blir det att vi behöver ha möten mellan många olika tidszoner samtidigt. Mellan Asien, USA, Europa. Och det kan vara lite av en lite intressant ibland. Zoltan, I think the resolution is still pretty bad. Yeah, I alerted Noemi. She's going to rush out. Okay, thank you. All right, se om vi får till det. Så nu, de håller på och rör sig från där vi har det här olika elektroniksystemen till där själva detektorn. Och passa på också att svara, det är en annan fråga. Hur är den vänskapliga tävlingen mellan olika experimenten och vad är de stora skillnaderna? Som nämnde, det är fyra stycken primära experiment eller detektorer som analyserar informationen från LHC. Så vi har CMS och Atlas som är de två stora. Och även LHCB och ALICE som är lite mindre experiment. Så LHCB och ALICE har lite olika inriktning. Så att de studerar lite olika fysikfrågor. Så det där är den stora skillnaden. Jag nämner också, förlåt, i bakgrunden här som ni ser den röda dörren här bakom är... går ut till tunneln där själva acceleratorn finns. Tillbaka till experimenten. Så Atlas jämfört med CMS är väldigt lik om man ser till den typen av studier, de typen av fysikfrågorna som man försöker besvara. De är lite olika vad det gäller
liksom specifikt i de tekniska detaljerna. Visa bild här nu från hur det ser ut inifrån tunneln, om man kunde gå dit. Ungefär så stor som den är. Det går inte att köra runt den, så man arbetar i tunneln så får man antingen gå, eller man brukar ha små cyklar också som man kan cykla. Man behöver ta sig längre sträckor. Och här ser ni också en, han ser att det var en burk eller ett rör med vätgas. För var får vi protoner ifrån? Jo, nämligen från vätgas. Så det är där allting börjar. Och sen i själva acceleratorn, när vi kör igång, så vi har inte bara LHC, utan vi har lite olika acceleratorer som successivt skickar de här partiklarna snabbare och snabbare. De sen skickas in i LHC. Yes, kan ni höra mig nu? Ja. Ja, okej. Så jag tänkte då att vi kommer närmare själva detektorområdet. Och vad ni ser nu här är en vägg som jag tror är ungefär 20 meter tjock. Rätta mig om jag har fel, Louise. Men det är en 20 meter tjock vägg som är mellan detektorn och det här området. Så ifall detektorn och partikelacceleratorn var i funktion, så det vill säga att vi hade med protonstrålarna som gick runt omkring och accelererades i partikelacceleratorn och träffades i detektorn. Så det här är fortfarande ett område som man kan komma till, för det är fortfarande säkert att vara här. Men att om man går innanför den här 20 meter tjocka väggarna, så då blir strålningsdosen för hög för att kunna vara där då detektorn är i funktion. Och det är också faktiskt varför jag har en sån här dosimeter här med mig som mäter stråldosen. Idag så borde den förhoppningsvis läsa noll millisievert, i alla fall väldigt lite. Men det är ändå en säkerhetsrisk, så allihopa som går till detektorn måste bära med sig en dosimeter. Så jag kommer nu att gå igenom en till entré. Och den här entrén är då gul, den förra var grön. Och här spelar faktiskt färgen roll. För att det faktum att den här dörren är gul betyder att ifall detektorn och eller partikelacceleratorn är i funktion, speciellt partikelacceleratorn, om den är i funktion, det vill säga att vi har protoner som accelereras runt, om någon försöker bryta sig igenom den här dörren, så kommer hela LHC att slås av. Så alla experiment, både Atlas eller LHCb och Alice, kommer att påverkas om någon försöker bryta sig igenom. Men det är då alltså också en säkerhetskontroll. Så det här är en till ögonskanner. Så går vi igenom här. Thank you, you have been identified, som den säger. Ja, ibland är det svårt att komma igenom. Jag har också problem. Jag tror ibland ser det att den inte tycker om man har hår i hästsvans till exempel. Det brukar jag få problem med. Men ja, jag förstod att den kontrollerar att det bara är en person åt gången som kommer igenom. Precis. Och ifall du har något stort med dig, så kanske den tror att okej, det är flera personer här, och den avbryter proceduren. Men ja, precis. Okay. Och det här som Adelina sa, det är verkligen det är helt drivet av säkerhet, att inte någon som inte har rätt träning eller inte ska vara där av misstag kan ta sig in. Men nu som sagt går förbi den här tjocka väggen och in till där själva CMS-detektorn är. Och igen, så vad som är lite kul när ni gör ett virtuellt besök så här är att ni faktiskt kan se mycket mer än om man går ner
på ett vanligt besök. Och här har vi då detektorn i bakgrunden. Ni ser det. Kanske go around here. I mitten så ser ni ett som ett silverrör. Det är vad vi kallar för the beam pipe. Alltså därigenom, det är ett rör där partiklarna rör sig genom i själva LHC och sen kolliderar i mitten av detektorn. Alltså det här är alltså då det här röret som Louise snackade om. Så i nuläget så är själva detektorn särdragen. Och ni ser det som är gult bland annat. Det är olika plattformar då, och arbetsställningar som är uppbyggda för att det är fortfarande arbete som sker. Så just nu så är LHC inte igång utan vi är i ett shutdown-period. Så därför ser det ut som det gör och därför så kan vi också gå in och visa er själva detektorn. Så ja, vi har en väldigt, väldigt massa olika komponenter av detektorn som ni ser, massor av kablar som går ut, alla olika individuella detektorkanaler, man får säga channels, som måste läsas ut. Jag ser det är en fråga också här om hur mycket energi krävs för att köra acceleratorn. Jag har inte koll exakt på vad numren är, men det är mycket absolut. Och en, för att kanske visa lite så, när CERN är igång och LHC är igång och CERN är igång, man ska säga, på maximal nivå, så drar CERN och LHC och hela allt runt omkring ungefär lika mycket ström som staden Genève, vilket är väldigt, väldigt mycket. Så som konsekvens faktiskt så har CERN och LHC alltid nedstängt ett par månader mitt i vintern när det är som kallast och det dras mest ström också i Genève. Så nu håller Adelina på att röra sig uppåt så ni får se också hur det ser ut uppifrån. Man ser ännu mer med detektorn. Ni kanske ser de här gröna ställningarna i bakgrunden. Det visar liksom de olika våningarna. Så våning 0, minus 1, eller minus 3, minus 2, minus 1 är det då som vi har. Ja, och detektorn är verkligen enorm. Så den är 15 meter i diameter och 21 meter bred och väger 14 000 ton. Så det är verkligen en väldigt enorm och kompakt detektor. Ska jag berätta Louise lite om den här immune chambers? Absolut. Jag tänkte bara att, som Louise nämnde i början, så är ju alltså då namnet av experimentet CMS, så compact muon compact muon solenoid. Och som ni kan se, could you show the muon chambers? Så största delen av detektorn som ni faktiskt ser, en stor del här, är detektorer här som ska fånga muoner. Och det här är då en så viktig del av vår detektor att det är en del av namnet. Och en viktig, varför det är en så viktig del är för att muoner är ett väldigt bra kännetecken på om det är intressant fysik som skedde i kollisionen. För att muoner ska bildas så krävs det ofta ganska tunga partiklar som ska ha deltagit i kollisionen och i interaktionen. Så om vi mäter en muon så vet vi, eller så kan vi ganska bra anta att det var en intressant kollision och vi vill spara all data som vi samlade in i den kollisionen. Och det är här som den här
säga, som Louise också pratade om, komma in i bilden, att om vi mäter en viss moon så vill vi se till att samla all data som kommer från den kollisionen. Ja, men det är verkligen intressant att ni kan se hur enormt mycket, nästan allt av detektorn här är faktiskt miondetektorn. Och inga andra partiklar borde egentligen komma. Så om vi mäter någonting i miondetektorn så borde det verkligen vara en mion. För att före och egentligen mellan de här olika miondetektorerna så har vi alltså en stor stål. Så strål är bulket. Och om det är någon partikel som tar sig igenom de olika kalorimeterna av detektorn, så fångas de säkerligen upp i den här strålbulken. Så allting som detekteras i miondetektorn borde vara mioner. Ja. Och jag tror också, kanske jag har fel, men jag kan tänka mig att all den här mängden strål som finns här bidrar mycket till tyngden av stenet. Och anledningen varför vi också har stål i detektorn är bland annat för att hålla stabiliteten av detektorn, men också på grund av den här enorma magneten som vi har. We could actually show the helium, the liquid helium. Så Louise nämnde också att i namnet CMS så finns det solenoid som står för the solenoid magnet. Så vi har alltså en enorm magnet som kyls ner med helium, liquid helium. Och här kan ni faktiskt se den här stora bunkaren med helium som går in till magneten. Och anledningen, jag nämnde stål, är för att vi har alltså en enormt stor magnet, 4 tesla, som är, jag minns inte hur mycket, men många, många gånger mer än jordens magnetfält. Och för att kontrollera det här magnetfältet efter detektorn så har vi alltså den här stålbulken som kan fånga upp och kontrollera att det här enorma magnetfältet inte tar sig utanför detektorn. Ja, we can move on here. Ja, och på tal om miondetektorn. Så det är en fråga här också om hur ser LHC och CMS framtid ut? Är det planerat att göra avsevärt förbättringar och ändringar för några högre energinivåer? Och som jag nämnde så just nu så är LHC och CERN i en shutdown period. Och en av de uppdateringarna som görs är att LHC håller på att uppdatera de så kallade supraledande magneter som används för att hålla de här laddade partiklarna, protonerna, i banan runt LHC för att kunna nå högre energinivåer. Men kopplat till mionerna, så det är även diverse arbete, uppgraderingar som sker just nu kopplat till detektorn. Vi håller på att installera en ny typ av miondetektor, det kallas för GEMS. Som är en speciell teknik som används för att detektera mioner. Och det kommer hjälpa oss i vissa delar av detektorn att bättre identifiera mioner. Men på en längre tidsskala, så de närmaste 3-4 åren så kommer vi ha igång LHC. Vi kommer samla in väldigt stora mängder data och göra fysikanalyser. Sen är det planerat en ny lång kallad shutdown-period där vi kommer att inte gå till högre energier men högre intensiteter i själva kollektionerna. Och det ger möjlighet att studera väldigt, väldigt rare, ovanliga processer med de här experimenten. Och ja, det var också en fråga här om hur mycket underhåll krävs för det vanligaste underhållsarbetet. Så vanligtvis så vi har varje 2-3 år så är det en period när det är underhåll som, och det är en stor del också som vad som sker just nu. Och även under varje år när vi har under vintern den här perioden när LHC inte är igång, också på grund av att det dras väldigt mycket ström då.
så vad det är, det kan vara några kablar som behöver bytas ut, några någon elektronik som behöver uppdateras, eller ja, alla möjliga olika grejer som behöver göras. Adina, vill du beskriva lite var du är nu någonstans? Ja, okej. Okay. Jag är alltså nu på marken var detektorn står. Så det här är alltså då väldigt unikt. Verkligen inte någonting som man tar ner verkligen, vanligen under en visit. Men vad ni ser just nu här är alltså hur den här 14 000 ton tunga detektorn rör på sig. För som ni såg så är detektorn nu separerad. Men när den är i funktion så kommer den vara ihopsatt. Och här har vi alltså då, jag tror det är hydraulic press, som faktiskt, if we move a bit here and show the feet, som lyfter upp den här bulken som detektorn står på, så att den lite lättare kan höra sig fram och tillbaka och sättas ihop när den går i funktion och tas isär när den är underhållning, så när vi uppgraderar till exempel detektorn. Okej, men we can move on here. Så nu går vi alltså vidare till, wow, detektorn är verkligen enorm. Nu ser man verkligen hur stor den är. Adina, du kanske kan gå och ställa dig så att man ser dig och detektorn samtidigt, så får se. Ja, stand next it. Ja, precis. Nu ser ni skala hur stor den faktiskt är. Adelina är inte direkt kort, så att den är väldigt, väldigt stor, detektorn. But she's tall. Exactly. Yeah. Och jag tror också att ni kanske kan se uppåt hålet som detektorn faktiskt stängdes ner i. Eller delar av detektorn åt gången stängdes ner i, 100 meter upp, kanske. Precis. Do you want to show up a bit in the shop? Precis, så att detektorn är alltså, ja, där ser ni uppe i taket där, högt upp. Så det här är som då en stor öppning där detektorn som sattes samman på marknivå och sen sänktes ner som i skivor, kan man säga, och sattes samman. Och det här är också en kanske lite speciell bit, som jag nämnde tidigare, det är väldigt, väldigt många som arbetar på CMS. En del är baserade på CERN som vad vi är, men väldigt många arbetar på universitet och forskningslaboratorier runt om i världen. Och många av de delarna av detektorn som faktiskt är detektorn har utvecklats runt om i världen och på igen, olika universitet och forskningslaboratorium. Även i Finland, så minns jag inte hur många det är, men det är några stycken olika universitet, tror jag, som har forskargrupper på CMS-experimentet. Ja, här ser man också. Det är alltid lite av ett mysterium för mig hur alla dessa kablar kan lyckas vara uppkopplade rätt och att vi har koll på vad som är vad. Men en annan kanske också lite för som skala. Vi behöver veta väldigt precis var de olika delarna av detektorn faktiskt befinner sig. För att om vi har att en del av detektorn registrerar en partikel, så måste vi veta var den är. Och den typen av precision som vi mäter, till exempel positionen av en partikel, är i den inre delen av detektorn mindre än en millimeter. Så vi kan alltså mäta den här jättestora detektorn submillimeter precision verkligen. Och det är det som krävs för att vi ska kunna göra de fysikstudier som vi vill göra. Ah. You want to explain
here? Yes. Ja, så det här är lite ett kul trick som vi brukar visa. Så det här är alltså då, jag tror bara stål. Och som ni kommer att se så har det alltså blivit, jag är inte helt säker om jag säger på svenska, men residual kanske man säger. Residual är magnetism från när detektorn var igång och när magneten var igång. Så ni kan se här hur den fortfarande är magnetiserad från när detektorn var i funktion. Det här är alltså vanliga gem bara, som, ja, om det bara var, säg att det var trä eller någonting, det skulle aldrig hänga så där, utan det är på grund av att det då fortfarande är magnetiserat. Nu, vår kollega som hjälper till här i kontrollrummet med den tekniska biten, Zoltan, förstår inte vad jag berättar, annars så hade han nog sagt det själv, men jag kommer säga det. att Zoltan usually say that the area there, the magnetized area, is also a very good place to put your laptop. Yeah, exactly. But it's väldigt farligt, för att då stänger bildskärmen ner för att det är lite magnetfält. Jag tror också att jag hört historien om någon som hade ner kreditkort eller plånboken med kreditkort. Kanske det var en urban legend, eller om det är sant. Nej, det stämmer absolut. Så nu är inte själva magneten igång. Men när magneten är igång så går det att gå ner i detektorn. Då är det alltså ett väldigt starkt magnetfält. Man kan inte vara var som helst, men när det faktiskt är magnetfält igång. Och det kräver att man till exempel inte kan ha någon form av metall i skorna, som annars så här stålhätta på skor som man brukar ha, det kan man inte ha, och måste se till att alla verktyg som man går ner med kan inte vara metall som kan magnetiseras. Men hur som helst, det har varit att personer har glömt att lämna av plånbok till exempel, och alla kreditkort är avmagnetiserade. Jag tänkte visa nu snabbt en liten, vad heter det, sign, kan man göra bort det här. Men som ni ser här, så igen med säkerhet, så på CMS är det alltså jätteviktigt, kanske det viktigaste, att se till att alla människor alltid är säkra från vilka risker som helst. Och vi har faktiskt här på CMS ett par gaser som kan trycka undan syret. Så om någon av de här gaserna släpps ut, så finns det alltså en risk att syret lämnas från området. Och då är det alltså viktigt att alarm kommer igång, och då är det alltså viktigt att fort lämna området och följa alla säkerhetsinstruktioner som du lärde dig. För att faktiskt, för att komma ner här till det här området, så måste du gå ett par kurser. Både det flesta angående säkerhet, bara för att se till att du faktiskt följer alla instruktioner när du kommer ner hit. Och det som är faktiskt ganska kul är att alla måste också göra en sån simulation av om någonting går fel. Så jag antar, Louise, att du också gjorde en sån här, jag kommer ihåg för 2 år sedan så var jag nere om den. Så de simulerar att du är i tunneln med LHC. Och jag kommer inte ihåg, men att allt är svart, lampor blinkar, du måste veta vad du ska göra, du ska sätta på din gasmask, du måste stänga och ta med dig dina kollegor och gå till hissen och så vidare. Det är faktiskt otroligt intensiv simulering, men väldigt kul. Absolut, ja, det har jag också gjort. Som sagt, det är krav för att gå ner igen, det är kopplingen att väldigt, väldigt höga säkerhetsåtgärder för att förebygga att olyckor kan ske och att minimera skada som kan ske om det mot förmodan skulle vara någon olycka. En annan del grej som man kanske inte är så medveten om, att många av de här detektordelarna är nedkylda när de är igång. Det är för att
deras livslängd ska vara så långt som möjligt, att de ska fungera på bästa sätt. Det är en av anledningarna till exempel att det kan vara gaser som vi använder i detektorerna. Det är ett exempel. Do you wanna, Adina, är det någonting mer du vill visa här nerifrån eller börja bege dig uppåt? Ja, jag funderade. Jag pratade just med Mohammed att vi kanske skulle börja ta oss uppåt. Så vidare, är det inte någonting speciellt som ni som tittar vill se här nere eller se på nytt? Annars kunde vi börja ta oss uppåt. Det låter bra. Okej. Ja. Så kan vi se om de visar när de går ut igen. Om ni har några andra frågor så ställ dem i Q&A så kan vi passa på att besvara också medan de rör sig uppåt igen mot kontrollrummet. Så ni ser igen detektorn som den ser ut. Just nu så tror jag inte det är någon direkt som arbetar där nere. Klockan är en timme före eller efter vad det nu blir. Klockan är 6 här i Genève, så jag tror det verkar inte vara så många som arbetar med detektorn längre. Ser ni igen går igenom den här tunneln mellan vad vi kallar för the experimental cavern och service cavern. Så där området där själva detektorn är och sedan området där vi har de här olika elektronikutrustningen. En grej som jag tror inte vi har nämnt är varför har vi allt det här 100 meter under jorden? Varför satte vi inte på marknivå? Hade inte det varit enklare? Och det finns ett par anledningar. En anledning som inte är den primära, men en anledning är att genom att ha detektorn under jorden så generellt så minimerar vi störningar från partiklar från rymden, man kallar för kosmisk bakgrundsstrålning, som är partiklar som kommer från rymden och ner som slår mot jorden hela tiden. Det är inget farligt, vi träffas av kosmiska partiklar och har gjort det i alla tider. Men när man gör den här typen av väldigt precisa experiment så kan det störa och det minimerar att vi har 100 meter jord över. Men den primära anledningen är faktiskt att grunden, alltså jordgrunden här omkring är inte så värst stabil. Så att 100 meter ner var så långt man behövde gå för att komma till den stabila berggrunden. Så det är därför som hela LHC ligger så pass långt ner under jorden, och det är för att det ska vara stabilt. Det hade varit ganska katastrofalt om man hade själva LHC och sen att detektorn sjönk successivt. Som ni ser här, av någon anledning så tappar mobiltäckningen när man åker ner i hissen, men vanligtvis inte när man åker upp igen. Så ni ser det här tickar på när de rör sig mot marknivån. Och det är en fråga här, hur firar ni när ni gör något framsteg? Jag ska se om jag kan be Adelina att visa när hon kommer tillbaka till kontrollrummet. Förlåt, vad sa du? Jag tror jag tappade kontakten lite. Ingen fara, jag skulle bara be dig visa en grej när du kommer tillbaka till kontrollrummet. Okay. Visa champagneflaskorna. För det var en sån fråga det här. Ja, det är viktigt faktiskt. Vi har faktiskt en rad olika
tomma champagneflaskor som står här i kontrollrummet med datum och olika händelser. Så till exempel när partiklar kolliderade för första gången i CMS-detektorn eller när vi har kört igång igen efter ett långt underhållsarbete eller för att fira en upptäckt som har gjort. Här ser ni också, kanske lite svårt att se, men vi har väldigt många olika klockor här som visar olika tidszoner där vi har medarbetare som arbetar. Vill jag lägga till någonting här? Nej, jag tror det är bra. I guess we can return back to the control room. Nu kommer de alldeles strax tillbaka in här. Tappade vi tecken? Nej, där kommer de tillbaka. Super. I think. Nu har vi tappat er igen tyvärr, så vi ser inte. Yeah, but we lost them indeed. All right, ni okay. Får ta vårat ord för att de finns där. Både i CMS-detektorn, eller CMS-kontrollrum och även LHCs kontrollrum. De har en lång radda med champagneflaskor. De har firat alla olika milstolpar och händelser. Så nu tror jag ser ni Alina tillbaka här igen i kontrollrummet. Så jag tror vi är mer eller mindre klara för idag. Vill säga några avslutande ord. Hej! Tillbaka. ja. Ja, tack så mycket Louise förresten. Det var helt suverän. Absolut. guiding som du hade. Och kul också att ni alla har ställt väldigt många frågor. Jag kunde höra att det var lite svårt ibland att ansluta. Det blir det när man är där. Men att, jättekul att ni ställde så många frågor. Och då tänkte jag också säga att absolut, om det är någonting som ni kommer på, någonting ni vill ställa, så kan ni fortfarande alltid ställa frågan på Instagram. Så jag kommer ännu att ha kontot tills söndag. Så jag kan svara på alla frågor där. Och om ni har någon fråga specifik till Louise så kan jag kolla med henne. ja, jag tror det är bra. Jag hoppas att ni alla haft en jättekul tid här med oss. Och kanske det var första gången för några av er när ni såg CMS-detektorn. Det var första gången för mig som jag såg den sådana här. Jag har aldrig varit ner på marken förut. Du kanske var med Open Data. Jag har varit där, men det är, jag måste säga att även om jag har arbetat på CMS lite längre, tror jag, Adelina. Och även om jag har sett CMS-detektorn många gånger, så varje gång jag går ner så är jag fortfarande liksom, wow, det är så stor och fantastisk. Det är en otrolig liksom, teknisk apparat som fascinerande. Ja. Och varje dag som du pratade om att det är väldigt, det är samarbete, det är så internationellt samarbete. Och varje dag så till exempel jag har möten nästan varje dag. Men jag kan tänka mig Louise att du har till och med fler, för vad jag har hört från min supervisor. Ju högre upp du kommer desto mer möten och desto fler människor som vill ha din expert dina tankar om allting. Så men det är ett otroligt internationellt samarbete, och när man ser detektorn, när man ser hur stor den är och allting som krävs för att hålla igång den, driva den och bygga den och allting, så förstår man verkligen varför det krävs så otroligt många människor. Ja. Men ja. Okej. Ja, super. Tack så jättemycket för att ni lyssnade och följde med. Jättehärligt. Och som sagt, den här inspelningen kommer att läggas upp på YouTube, så jättegärna om det är någon av era vänner som missar det, får ni låta dem veta. All right, tack. Okej, ciao.